ok. Pero cae la lista, no. Okej, okay. Nu har vi lite kaos där, men jag kastar lite på sådana andra utgör ni vill ha. Okej, okay. Hoppsa, sorry. Nästa låt, utmanar jag och sjunger mig. Har ni inte fått att nevera så följer ni. Yeah.
Till och med där har de börjat på riktigt. Det är gott.